Hej! I den här filmen får ni hänga med när hela familjen Söderblom vandrar Svenska turistföreningens signaturled Treparksmötet uppe i norra Lappland. Vi åker tåg, buss och ser ut i en båt i drygt 20 timmar. Tar oss till stranden av Akkajaur där vi börjar vår vandring. Sen vandrar vi mellan fina fjällstugor i väglös terräng som vi bor i för att spara lite på vikten. Riktigt mysigt och fint. Vi vandrar i skuggan av Lapplands drottning, det mäktiga berget Akka, till den plats där Padjelanta, Stora Sjöfallet och Sareks nationalpark möts. Sen fortsätter vi i 5 dagar på vacker fjällhed genom fin fjällskog, längs strida forsar och genom spännande pass tillbaka till Akkajaur där vi avslutar. Det blir en riktigt fin tid på drygt 50 kilometer som kan rekommenderas varmt. Häng med! Ska jag säga något då? Tjena! Storlule. Ja, 22 timmar ungefär tog det. Men nu har vi bara några kilometers vandring kvar efter att ha åkt 2 sträckor tåg, nattåg. Sen några timmar tåg mellan Boden och Gällivare. Sen båt över Akkajaur. Och nu är det väl en dryg 1,5-2 stod det på skylten. Kilometer till Akkastugan där vi ska bo i natt. Det blir fint. Första stoppet, STF Akka fjällstuga, ligger vid foten av Akka med fin vy ut över Akkajaur. En helt fantastisk location. Jag har fått en liten egen alkov här. En 6 sängar i på varje alkov sådär, och 2 rum. Men de längst upp är rätt höga, va? Så att, jag tror att vi får sova själva. Nu ska vi laga lite käk. Och vara lite runt och tittat lite här på sikten och ljuset. Jag vet inte hur tidigt man tappar det. Och jag kan också här 5, 1, 4. Här lyser flitens lampa. Vad serveras idag? det blir en thaigryta med lite beef jerky, torkad svamp och torkad lök, risnudlar och kryddor. Och det smakar lite pasta med krydda. Är det starkt? Jag tror det finns 2 unod. Det där skulle man kunna servera på tom. Det är riktigt bra. Riktigt gott. Den här portobello-svampen. Den dog inte förgäves, kan jag säga. Vad är det här egentligen? Är det svamp? Ja, jag tyckte att det stod, jag tog 3 sekunder. Ska vi bränna upp det? Kan du vara snäll och hålla upp den här skjortan? Hej! Välkomna ut och upp till Lappland. Vi är här hela familjen och ska vandra STFs signaturled Treparksmötet. När man vandrar till gränsen mellan Sarek, Stora Sjöfallet och Padjelanta nationalpark. Det har jag gjort förut. Man går först en halv etapp ungefär på Padjelanta-leden då, enligt det här upplägget. Och sen så vikar man av och tar Nordkalottleden. Så vandrar man tillbaka till Akkajaur, den här sjön nedanför mäktiga berget Akka. Lapplands drottning.
STF signaturleder, det är ju leder över och vandringar över hela Sverige som Svenska turistföreningen lyfter fram som lite extra fina. Så det här är en tur på drygt 5 mil som jag vill att gå ett tag. Vi ska gå stugvandring. Vandra mellan dels STFs stugor och sen är det en fristående som drivs av, jag vet inte om det är samebyn eller om det är lokala förmågor i alla fall. Kisurestugan som vi kommer till ikväll. Vi kom hit igår och idag så har vi kastat oss ut på stigarna på leden. Det är riktig fjällpropaganda. Solen skiner och det är lagom varmt och ingen mygg. Det är mitten av augusti. Så jag går ungefär 13-14 kilometer idag så att det ska bli jättefint. Nu ska vi närma oss någon fors som tydligen ska vara väldigt fin. Så det ska bli spännande att se. Jag börjar redan sin glint av det. Oh my days! Kolla på den här! Ja, kilometerna rullar på här. Jag har gått över härlig fjällhed och genom harmonisk fjällskog med fin björkar hela tiden med lite grann i kanten av Akka. Klockan närmar sig 2012 och inte så gott om vattendrag här, eller ja, gott. Det är några kilometer så att emellan dem ibland. Just nu så nästa vi kom fram till ska vi stanna och ta lite lunch. Har vi gått ungefär 6,5 kilometer från Ackastugan. Det bör vara ungefär halvvägs så att det går bra det här. Så, första lunchen då. Och då har jag packat middag 20 enheter frystorkat så att vi bara ska behöva värma vatten på lunchen. Jag har med mig mitt jubileumskök, Hjortongula. Och sen har jag gaskök med den här gången. Jag ska slippa spritstrulet som tillstötte när jag var i Rogen och invigde här. Så har jag min Primus Powerlighter någonstans också. Det är något med mig och kök. Den skulle vilja se på sen. Jag kan dock inte kolla i kameran en gång. Då är vi framme vid själva treparksmötet och vi har blickat in ett tag mot Sarek toppar mot Ropervagger, va? Och Kisuri, berget Kisuri. Nu ska vi till stugan Kisuri. Och då kommer fram, finns det informationsskyltar här mitt ute i ingenstans.
man läsa lite om Sápmi och om nationalparkerna. Nej, riktigt fint. Blicka in en fin inblick, så här ser man, jag har aldrig gått upp på den här sidan. Här ser man liksom åsen. Jag har vandrat in i Sarek på. Det ska bli spännande att fortsätta se hur kommer när vi går framåt. Kommer upp lite här och se själva Kisuri-stugan. Här kommer det lite stugor. Här, 1 och 2 gäststugor. Så, defilerar vi ner här. Klockan är 3. Har vi gått 13 kilometer, nästan 14 kanske. Och 22 000 steg. Så vi kommer få en eftermiddag här. Hoppas vi bara att vi ska få någonstans att bo. Vi går fram och kollar. Jaha, då har vi lagt vantarna på ett 4-bäddsrum här i Kisuri-stugan. Kisuri-stugorna drivs inte av STF utan av lokala förmågor. Ligger strategiskt mellan STF Akkafjällstuga och för vår del då, som ska vika av lite norrut imorgon. Så har vi 17 kilometer till STF Kutjaure. Ja, det ligger inbäddat bland björkarna här. Man ser väl några berg som är fina, men det är liksom inte de här kvaliteterna som jag sett i STF-stugorna. Det finns liksom inte någon sjö i närheten, det finns inget vattendrag man kan bada i. Ska man hämta vatten måste man gå ner för en jättebrant backe och sådär. Så att, ja, men vi ska sova här till imorgon och sen ska vi vandra vidare mot STF Kutjaure. Den ser ut att ligga väldigt fint. Det var en regnstänk här på kvällen. Smakar det gott? Var det gott? Väldigt. Härligt. Kolla. Som slevar in. Ja, egen torkad köttfärs. Tummen upp. Alla gillar. Astrid från Stockholm är här med sin roliga familj. Snyggt. Det går sydväst, sen över några broar, sen nordost. Morgon mellan fjällen, verkligen. Klockan är 9:30 kom vi iväg idag. Det är lite slow starters. Även om man vaknar till när halv 7, halv 8 gänget. Nej, halv 7 gänget var det i morse. Skramla lite grann. Så är det fjällstuga, får man acceptera att folk har lite olika vanor. Nu är fjällpipan igång här också. Nu vandrar vi vidare från Kisuri-stugan. En jättefin morgon, fin frukost. Regnar lite på morgonen, men nu är det faktiskt uppehåll här. Så att vi hoppas att vi ska få större delen av vandringsdagen utan regn. Kom upp på en liten platå. Vi bodde ju nere i björkskogen där. Så har vi några Sareks härliga toppar lite längre bak. Vi har Kisuri bland annat som är ett stort berg. Vi bodde väl lite i dess skugga. Här kommer vi upp lite på en fri platå, jättefint. Härlig vandring mellan bergssidorna. Ja, vi fortsätter lite sydväst idag längs Padjelantaleden innan vi då ska över 3 broar. Och sen så tar vi av upp i andra riktningen igen, vänder uppåt mot Akkafjäll då. Vi ska inte tillbaka till samma stuga, men vi ska vandra uppåt sen längs Nordkalottleden och avsluta med en båtfärd över tillbaka till Ritsem. Så
Ja, det är härligt att vara på rull igen. Här är torsdagspåsen. Hoppas på en karamell. Det var en karamell. Kanske en röd bil. Pappa, Vi löste jag åker med dig. Tack. röda bilen. Tack snälla. Det här ska vara bästa. Och jag förtjänar massa. Ja. Men det har varit att det var ändå... Gått några kilometer på en luftig ås. Härlig sluttning med en pålande å som har följt oss. Men nu viker vi av, tar en spång här ut mot Kutjar, den lokala sjön. Ser det är lite halare idag på spängarna än vad det har varit, men vi går försiktigt. Och nu tar stigen över här så att det är lite fukt i luften eller vad man ska säga. Inte knappt duggar knappt, men det är ändå så att det då så kanske låga mål mest. Ja, vi hoppas på uppehåll framåt eftermiddagen i alla fall, så kanske blir lite regnvandring sista kilometerna / timmarna. Vi får se. Vi har utrustning för det. Varför då? Kom här med. Nu sitter ni väldigt utspridda. Jag sätter vibreringen här. Och ni kommer att sitta bredvid den. Om ni känner att ni behöver. Så kan du komma och sitta här och där. Jag ska samla upp mina grejer. Jag ska sätta igång den först. Ja, så där då. Har vi kommit 7 kilometer. Då ska vi inom en ganska snar tidsrymd vika av på och ta in på Nordkalottleden. Gå över lite broar. Det blir spännande att se. Vi har ungefär 10 kilometer kvar, gått 7 kilometer. Och lite duggregn har det varit, men nu fick vi äta lunch här i strålande sol. Så. Och lek i livet. Omgivna av vackert sjösystem och snöpudrade berg. Och Akka som har moln på toppen. Sitt så här, inga mig. Sen direkt när jag ska äta och sen kommer hon bort. Pappa, du vet inte. Mm. Tasker. Det här kommer pappa ihåg. Här ska vi gå över ett antal broar, ska se om jag lyckas peka. Och sen tar vi av tillbaka mot Akkajaur i sydostlig riktning. Jättehärlig fin bro här över. Och otroligt fint vattendrag. Kristallklart vatten verkligen. Ja, tyckte ni? Häftig bro? Ja! Nej! Jag kommer nog inte göra om det här då. Jag skulle göra om det här för 1 miljon kronor. Så att om du bara skickar dit 1 miljon så gör jag det på Lite kamera. tveksamt vem som skulle betala det, men ja, vi tar en bro till då. Ja, oj. Mellanbron. Så kommer vi fram till sista bron över de här vattendragen. Bron över Varga. Det är olika vattendrag där alltså. Ja, jag har passerat de här broarna över åarna och nu går vi över en lång våtmark, en jättelång spång. Sen tror jag vi ska över ett litet pass, som man kan kalla det för det, mellan i alla fall 2 bergsknölar. Sen går vi ner till Kutjar igen. Sen blir det stugmys för hela slanten. Caught behind Venetian blinds,
Try to reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running leaves, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone. Gärna. Ja, smakar det? De är inga tambo. Nu är jag lite hungrig. De hade ju kryddor. Det är våra kryddor. Ja, vi hade kryddor med oss. Här är egentorkade köttbullar. Brunsås gjord på mjölkpulver. Och pulvermos. Riktigt bra betyg. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fade when I'm lost and erased? Ja, lite regnigt idag. Vi ska ändå försöka få en liten exkursion här. Titta på den närmaste sevärdheten, Grotta, nere vid ån. Det blir spännande. Ja, häftigt. Läcker grotta. Läcker grotta. Bra fallutsikt. Riktigt mäktigt vattenfall. Nu är det att vara uppe idag. Härligt Ölavsköld också. Det här fina vattenfalls vatten. Oh, där är ganska bra blandat. Lurigt. Han håller det levande. Okej då. Ja.
Ja, tjusigt vattenfall. Lite blött. Vad färgglada och fina ni är. Med regnställen på, eller vad heter det? Regnskydd. Då lämnar vi Kutjaur. Det är lite regn i luften, men det har varit betydligt värre senaste dygnet när vi har tagit det lite lugnt här. Nu är det några lätta skurar. Det blåser lite grann. Nu är det 3 kilometer upp på berget här. Sakta klättring hoppas vi. Men vi räknar inte med att det ska gå i någon raketfart, utan lugnt och försiktigt upp på berget. Och sen så ska vi gå några kilometer på och så ner. 17 kilometer ungefär. Det är blöta buskar här, men jämfört med hällregnet som har varit senaste dygnet så känns det här minst sagt hanterbart. Det är sista dagsetappen. Hej då, det är tops! Härligt! Nu är vi över trädtopparna. Woho, kanna på, kanna på! Nu flyger pappa dra. Kolla utsikten! Det gick det, gubben. Astrid, gå på kampen. Aj, det gick det, gubben. Okej. Ja. Fall där. Det kanske gick bra. Dagens första bro. Ja, gumman. Nej, jag tyckte det var bra att han letade upp sina renkompisar. Det här är de fabel. Det här är de gröna. Ja, de är goda. Men pappa tycker om de gröna. Ja, dagens marsch. Dagens vandring ungefär 17 km, 18 km stod det på någon skylt. Och vi börjar med en fin stigning upp på bergssidan så man får lite överblick.
Där blåste det lite och regnade lite, skurar i alla fall. Det regnade en del. Och sen efter 7 kilometer så kommer en raststuga. Jag tog vi lunch. Vad fin utsikt där. Ja, här. Broccoli. Och den kan jag ta. Och så finns det pasta med tomat och vitlök. Jag tar pasta med tomat och broccoli. Jag tar. Nej, pasta med Ja, det är så. Ja, oj. Va? Jag spillde i påsen. Oh. Mamma och pappa ska väl packa undan och kanske äta upp det sista. Men jag och Astrid, vi ska gå och kolla in snön. Nu är vi framme vid snön! Ja, ska man ta upp lite då? För det är content. Det måste man ju börja göra där. Åh! Jag missade. Nej, hon kommer kasta på mig. Akta kameran. Rakt i mitt öra! Aj! Aj! Hon träffade mig rakt i örat. Jag tycker jag var fortfarande en blogger. Blå, grön och vit. Nu går vi på liksom en platå här mellan några berg. Jättefint med lite av ett pass eller ett udal här. Jättevackert vandra förbi längs några sjöar. När vi kommit över den då ska det sluta ner för mot Akkajaur. Det var en jättefin dag för efter lunch här så sken det upp. Vi har till och med haft solsken lite till och från här. Så att, ja, himla tur. Jättehärlig vandring. Då så, då 4 kilometer kvar till Vaisalukta heter det, va? Och då ser vi Akkajaur igen. Nu har vi några kilometer ner samevistelsen och sen ligger STFs fjällstuga en bit bort när man följer stranden. Så att, då blir det lite stugmys igen och lite pannkaksmiddag tror jag det vankas faktiskt. Det är gott. På. Sista kilometern var lite tuffare med tull. Också väldigt, väldigt fin. Kanterna vackra här. Bergen på andra sidan. Nu ska vi ändå bara ha några
500 meter kvar kanske till Axeluktestugan. STF. Så då. Yes. Och ut här så att... Jag tror att det ligger här mellan träden. Alldeles strax. Framåt det. Hur känns det? Ja. Bra. 5 mil. 5 mil. Jag har jobbat tjejen. 50 kilometer. Vad säger du? 50 kilometer. 50 kilometer. Jag har jobbat tjejen. Hallå! Har du skvallrat redan? Va? Jag tänkte skylla på något annat, att det blåste. Ja, sista frukosten. Idag ska vi åka båten 8:20. Så att idag fick vi upp lite tidigare än vanligt. Då ska man hinna laga frukost och städa och diska, bära ut slask, hämta vatten och fixa. Så att det tar lite höjdsaker, tar lite tid här. Men det är lite charmen också. Kan man äta upp den sista Nutellan? Mumsigt. Ja. Sen åker vi raka vägen hem till Kalla Sverige. Ja, står här i rummet i Vaisalukta, tittar ut över Akka där båten snart kommer. Nu ska vi bara ta båten över och bussen inte gäller vare sig vidare hemåt. Så att, tackar för att ni vill hänga med den här turen. Ha det så bra, så ses vi. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around.